Hej Sanella, Ceci här. Idag ska jag ursäkta för ljudstörningen, men det är män där bakom som stör min vlogg. Shh. Idag ska jag göra en What's in my bag. Du kan inte ha min väska. Den är jättefin tycker jag. Min lilla necessär, läppglans och spännen och hårband. Och sen hittar vi här det här gummi jag har sökt. Yay! Mina glasögon. Och nu passar det inte riktigt med den här kransen. Ljusröd, min favoritfärg. Dumma dragkedja. Här är min jololippis. Min telefon. Det har just bytt skal. Mitt nagellack. Min pastille. För att jag vill inte ha en dålig andedräkt. Det är dålig sån här... Vad heter det? Dåligt intryck på människor. Ja, intryck. Spännen och... Orband. Min kattplånbok. Lite skolböcker. Tråkiga böcker. Här är mitt cupcake-block. Och min nyckel. Det här är ett C-påse. C som i Ceci. Passar också min stil. Och här är min penal. Med djur på. Jag älskar djur. Speciellt hästar. Glasgummi. Jag tror det var allt. Då blir det bara den trevliga uppgiften att sätta in allt tillbaka. Jag tror inte att ni vill se när jag packar. Så jag säger nog hej då här. Hej då, vi ses i nästa video. Hej då.